Hörrni, kan ni sjunga ikväll? Ja! Det kan ju inte vi göra, så vi tror att vi behöver er hjälp. Det roligaste med det där var att jag trodde att jag sjöng bra. Och sen får jag höra på TikTok, era jävlar ni som spelar på TikTok. All right, hallå, välkomna ska ni vara. Skepp och hoj, 1337 gang, välkomna. Den här helgen kommer att bli jävligt vild. Det är torsdag och jag är trött. Jag har börjat bli sjuk typ. Väldigt stor rethosta, lite täppt i näsan. Men man kan inte stanna upp och bara stoppa sig själv för det. Nej, men idag så ska vi faktiskt köra raka vägen upp till Stockholm. Och sen ner igen samma dag, eller i natt. Så att vi är väl hemma imorgon. Tidigt på morgonen, och sen den dagen så är det en massa förberedelser och grejer. Ni kommer få hänga med på allting, så jag hoppas ni gillar den här vloggen. För just idag så är det faktiskt Samir och Victors releasefest. Jag tänkte så här, jag har inte träffat Samir på skit länge. Och jag fick invite, så tänkte jag så här, vad fan, vi åker upp. Ibland måste man bara göra det. Kolla, jag hittar. Den är nog min. Det var någon som hade kommenterat förresten på en video. Skånska är ett helt annat språk, jag fattar inte vad ni säger. Men där ska vi börja texta då, jag fattar ingenting. Alltså det är ändå gött väder. Jag tog ingen jacka med mig. Så jag hoppas inte det är kyligt i Stockholm. Du kommer tomhänt. Tomhänt? Ja. Det ser ut som att du inte har något. Du skramlar i väskan med håll för grejer. Oj! Vill du ha något på linsen? Sådär ja, ni hade lite skit på linsen. Vi är framme i Stockholm och det var sol i Skåne. Men när vi kom hit så, ja vad fan, titta ut, kolla ut. Alltså... Så jag hoppas inte det är kyligt i Stockholm. Nej, det är deppigt här. Men, vi ska fördriva lite tid nu i 2 timmar. I alla fall, nu ska vi faktiskt gå och ta en liten pilsner, för det kan man ändå ta nu. Och ja, se helt enkelt. Men jag vill inte röra mig ut egentligen. Egentligen vill jag bara sitta här inne i bilen för att det är regnigt väder. Ringer de mig nu? Nej, tänkte väl. Ja, jävlar. Alltså, alla går inte typ i vinterjackor och så vidare. Jag är dock den enda här i vår bil som inte tar med mig en jacka. Dunk, det var kul. Om jag öppnar dörren så kommer man vojar och jag bara puff, slaktar skiten. All right, nu har vi satt oss då på ett litet ställe här i det hemska vädret. Men inte här inne, här är det inte hemskt väder. Är du med på ett game, Emil? Yep. Det är ett roligt game, yeah. Faktiskt. Du ska säga ett ord och jag ska hitta det ordet i någon av dessa böckerna. Alltså så här, du får inte ta något överdrivet, alltså så här, du får inte ta något ord som inte alltså, kan existera. Typ så här, civilingenjörstekniker. Det hade varit konstigt om du tog det ordet jag hittade. Det ska vara något rimligt ord. Ett ord, ja, men ett ord man kanske använder ganska ofta. Och jag har 30 sekunder på mig att hitta det. Ja. Hittar jag det så måste du dricka upp din öl. Hittar jag inte det så måste jag dricka upp. Jag kan fan knappt svenska vanligt. Nej, men inget skånskt ord. Alltså ett ord som finns på svenska som du använder i vardagliga ord. Alltså så här, ett vardagsord helt enkelt. Logik. Logik? Ja. Okej, det kan jag inte. Logik. Logik, vi ska se. Logik. Drama på havsbotten måste ju ha något logiskt i sig. Vad var det? En minut? Nej, 30 sekunder. 30 sekunder? Ja, jag vet. Logik, du gav mig ändå ett svårt ord. Tänk att han måste ha skrivit någonstans här till logik. 3, 2, 1, 30 sekunder. Logik. Alltså jag hittade skit många ord som var alltså liknande. Alltså jag hittade liksom så här, för jag tänkte att jag tog en bok, alltså drama på havsbotten, att de skulle hitta någon logisk förklaring om havsbotten. Prestige hittade jag till och med. Handelsfartyg. Ja, men handelsfartyg är ju ett ord som jag brukar säga. Sexmän. Sexiga män i en båt. Jag har aldrig med att vi har varit ute och fisket. All right. Ja, men försöker du undgå detta här nu, din egen utmaning? Nej, såklart inte. Alltså, man kan ju inte vara sussig. Man kan ju se det som en utmaning, men jag ser det lite mer som vinst för mig. Jag får ju dricka öl. Ja, ja. Win-win situation. Ja. Skål och välkomna. Välkommen ut allihopa. Thank you. Jag jobbar här. Så vi ska vidare till ett ställe som ligger närmare dit vi ska sen. Ja, vi vet inte om det är bra, det kanske är dåligt. Vi sitter där och hänger lite. Jävlar, akta cyklisten, kan du kan dö. Det var en sportcyklar, han kunde kört över Ken. Platsen med mankhaka. Och vad är han här då? Om en kvart. Va? Nej, 2 minuter. Ja, det är då.
öppnade det och bus i vägen också. Jag älskar att han tryckte på dörren när det är liksom push, eller drag menar jag. Det är drag. Får man komma över? Ja, man kommer. Tänk så hade man inte sportcyklar, jag har kört över mig idag. Det är det. Det är torsdag, vi är här i Stockholm. I don't speak Swedish, sorry. It's Thursday, we're in Stockholm. We're having a good time. Nice. It's Thursday, we're in Stockholm. Du sa exakt det Ken sa. Yeah. You said exactly what Ken said. Yes. You come from the sauna part of Sweden. The sauna part. You come from the sauna part of Sweden. I live in Copenhagen, but the other two idiots lives in the part of the sauna. But han living in Sweden. So I'm almost Danish. Oh, all right. But if you walk your tunnel down in Tokyo, are you then Japan? Yes. I don't think so. Jag kan inte säga så här. Jag bor i Danmark så jag är dansk. Ja, det gör. Ja, men okej, om jag bor i Indonesien jag är jag då Indonesien. Jag sa att jag var dansk. Typ dansk. Nej, jag sa att jag bor i Danmark. I'm almost Danish. Ja, I'm typical Danish typ så. I'm living in Denmark. I live in Copenhagen. Yeah. And then you said like this. You said exactly. And the other two idiots lives in the north part of the south of Sweden. Yes, but then you asked. And then you said, yeah, so I'm typ dansk. You said no. First, yes. I'm almost Danish. Are you full, Al? Yes. Yes, but you can't. Oh, no. This is you know so. Accuse me. I have a lot of things going on right now. Alltså, ja, nej, vi ses på stället. Alltså, för att här, nej, vi måste be om ursäkt nu och säga att accuse us. Vi har liksom big mistake. Ja, nej, den taxiresan var ju bland det konstigaste man var med om. Och grejen är att jag ser verkligen som att jag kommer direkt från plattan. Känner jag har shades på mig men ingen jacka. Ja. Alltså jag ser ut som en hemlös. Men grejen är att jag fryser inte. Det är det folk inte kan fatta, att jag fryser aldrig. Och sen varför jag har shades är för att jag tycker det är gött bra. Så här. Fan vad äckligt ljus det var ute, ni alla är bleka och hemska. Jag vet inte, men det är mycket skönare. Så att, ja. Men grejen är att vi hade i taxiresan och du skämde ut oss. Helvete. Nej. Gud straffar mig med en droppe innanför ögat. Kolla, jag blir blind för fan. Det är fan som en vattenspridare i nyllet. Ja, nej. Så att man blir straffad helt enkelt. Och det var tack vare dig. Vad fan kan det vara mitt fel? Du sa att du var typ dansk för att du bor i Danmark. Nej, jag sa att jag bodde i Danmark. Ja, och var typ dansk. I'm almost Danish. Skitsamma, vi gick in på namn så ställer vi hitta öl och det är den här. Vi bara släpper in. Tack så let's go. Ja, men han frågade om jag vill ha kvitto. Och vad sa du? Så sa jag nej tack. Så sa jag han, sa du ja tack eller nej tack? Tänk att man ens kan bli kommunicerad med nej. Eller ja. Du kan också säga nej. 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 Du kan säga nej. Jag sa aj tack. Sa du aj tack? Aj tack. Aj tack. Aj tack. Aj tack. Aj tack. Fan inte mitt fel att jag pratar så, bara för att jag pratar ren skånska. Yes, det så gör det. Ingen fattar. Ja, det är helt rätt. Jag förstår. Vad har du köpt en sås med? Me man, me it, Jappaleno. Okej. Emil med S, smil, skämmer ut oss i taxi. Ken med K, skämmer ut oss här. Det är sjukt. Vi skålar väl oss in och så ser vi. Jag vill inte skåla med er, men okej. Jo. Han blev man tvingad till att skåla med idioten. Ja, den behöver 5-5-6 den dörren. Stockholms luft, skit. Jajamensan. Ja, nu är vi på väg till Samir och Victors releasefest och alla andra har jacka på sig förutom jag. Eftersom jag lider lite av ADIH. Allmänt dum i huvudet, men jag vet inte. Ken glömde ha på micken när vi gick ut på förra stället. Så jag, förlåt, men jag fick ju dubba det. Jag dubbade skitbra säkert. Fan, sitter du i storstad? Jag är fan, vi kör nu. Är du vinnig? Sen är det i stan. Jo, jag är helt vinnig. Har ni hört den här, bror, du och jag, när hela världen brinner? Kom med! Vänta, varför är din mick? Vänta, vi måste hitta Victors mick. Micken var av, precis som i Mello. Så hörni, nu kör vi! Ja. Hörni, kan ni sjunga ikväll? Det kan ju inte vi göra, så vi tror att vi behöver er hjälp. Nej, det roligaste med det där var att jag trodde att jag sjöng bra. Och sen får jag höra på TikTok, era jävlar ni som spelar på TikTok alltså. Vi älskar er ändå. Älskar TikTok. Och ikväll ska vi spåra. Finns ingen morgondag. Då ska vi känna. Eller nu finns det, för jag spelar i TV imorgon. Fuck that. In the beginning, back when party people still walked the surface of the earth,
there were two men who stood out from the crowd. Let us proudly present Sami and Victor. Alright, nu sitter jag här mitt i redigeringen eftersom jag ser att kameran vill inte vara min vän. Autofokusen strular lite, plus att klantar kör jag inte. Ja, jag glömde sätta på micken också, jag gjorde ett jävla rookie mistake. Men så kan det vara, och det var tur ändå att det var ur fokus, så att vi tar det här ändå. Det jag egentligen säger är att jag visar hur Smil var på festen, twerkade. Han gick fram till alla och twerkade när liksom kameran var nere. Då twerkade. Det är synd att inte jag tog upp och filmade, men det är Aftonbladet skrev om det. Nej, det gjorde de inte. Men det hade varit kul om de gjorde, för att Emil gick riktigt fram, eller ja, Emil med S, Smil. Han gick fram och twerkade bland folk. Och alltså, så som jag visar i det här klippet, jag har inget ljud på. Men ni ser här, så twerkade Smil. Och sen så reser de upp och skriker, jag vann twerk battle! Och ingen var nära dig, för alla gick iväg. Och så hade du väskan på ryggen, ja. Så det såg så jävla kul ut. Så återigen, tack som fan till alla. Det var som en kille som skulle spela Fortnite. Ja, lite så faktiskt. Du hade kunnat göra Fortnite alltså. Skulle skolan eller någonting? Ja, nej, jag vet inte. Gick fel, kom till fest. Skulle till skolan, kom på festen. Typ. Men nej, det var svinkul. Så tack som fan till Samir och Victor. Tack till alla andra som också var där. Alltså det var supertrevligt. Och det var jag som körde sen, fick köra hem. Och vi var hemma typ 3, 4, 5. Jag vet inte riktigt när vi var hemma. Jag tittade inte riktigt. Men jag var hemma när GPSen visade. Så kan vi säga. Det var jag faktiskt. 100% sant. Om ni vill se del 2 av det här egentligen av denna helgen, för att det hände sjukt mycket grejer. Nästa del bjuds på stunt och grejer. Så om ni vill se det så får ni tumma upp den här videon och lämna en kommentar bara. Fan, let's go, vi vill se mer sånt här. Tycker ni det här är pisstråkigt? Ja, ni behöver inte säga det. Ni kan bara klicka ner videon då och titta på en ny video. Det finns massa videos på den här kanalen som ni kanske gillar liksom. Och jag vet, jag får meddelande varje dag på Instagram. När ska det komma mer stunts och så vidare och så vidare. Tro mig, det kommer. Det är bara att det är lite körigt just nu. Alltså mitt liv, det är ungefär som att köra fast med punktering på alla 4 däcken. Men det går framåt och det är väl det roliga. Vill ni se del 2, tumma upp och glöm inte prenumerera nu. Slå i ringklockan så att ni inte missar en enda video. Men del 2 så bjuds det på jävla massa stunts. Här kan ni få ett litet smakprov på det, så ser vi. Men ha det bäst så syns vi i nästa video. Tja då! Woo! Att han sväljer varje gång, det är det som stör mig. Okej, okay. Det kan misstolkas. Ja, jag vet inte ens vad jag ska fråga, det är bara så sjukt alltihopa. Det är typ en mardröm för mig sånt där, att få typ ett popcornskal in i tanden. Ja, precis! Får man ett popcornskal, ja. Då är hela kvällen förstörd. Hela kvällen förstörd. Ja, han har en kaktus i käften. Nej, förlåt. Det var underbart. Folk, alltså, och tänk på sådana här videos så skriver faktiskt folk så här. Det är fake! Det är helt sinnessjukt. Tänk att de skriver, det är fake! Så som att jag är till slagsmål.